Mindre än 100 meter kvar till start. Och där har bilen släppt fältet i kvällens första lopp direkt till ledningen nummer 4 SK Sagitta, längre utifrån nummer 5 Alpha Peak. Ännu längre ut har vi nummer 8 Jeremy Boko, galopp i starten för Dio Tiberius B. Strax ur den första svängen nummer 5 Alpha Peak är på väg att ta över ledningen från 4 SK Sagitta. När vi närmar oss första 500 metrarna, favoriten i ledningen. Diskvalificerad nummer 2, Kawaii Fredrik Berg. 500 meter gick på 12,4. Framåt först i andra spår, 6 Rexina Face. I tredje invändigt har vi 8 Jeremy Boko. Har bakom sig på innerspår nummer 12, First Lady Michelle. Fram i andra utvändigt en bit ner i kön nummer 9, Linda TJ. I tredje utvändigt tar vi nummer 11, Sotfire. Fram i fjärde utvändigt nu ett Kid Vacation. Allra sist på innerspår, 7 Billy ST. 1200 meter kvar. De är på väg upp för att passera 1000 meter med favoriten 5 Alpha Peak. Flemming Jensen i ledningen. Vi varvar på kilometertiden 16,5. Först i andra spår vandrar 6 Rexina Face, i rygg på ledaren 4 SK Sagitta, andra utvändigt 9 Linda TJ, tredje invändigt 8 Jeremy Boko, tredje utvändigt för 11 Sotfire, fjärde invändigt 12 First Lady Michelle. Fjärde utvändigt 1 Kid Vacation, femte invändigt nummer 7 Bill Estie som nu går ut sist i andra spår som det ser ut, där bakom också nummer 3 Bongo och allra sist i fältet 10 Tiberius B. Ledande 5 Alpha Peak kommer här för 1500 meter passering där 16,9. Attack i tredje spår nu från 9 Linda TJ. I rygg på ledaren 4 SK Sagitta, först i andra spår 6 Rexina Face. Mindre än 500 meter kvar, nummer 5 Alpha Peak leder. Framåt via tredje spår 9 Linda TJ, i rygg på ledaren följer 4 SK Sagitta. I vida spår provar du också nummer 11, Sotfire. Först in på upploppet favoriten 5 Alpha Peak som var mindre än 200 meter till linjen. Nummer 5 Alpha Peak leder för 4 SK Sagitta. Bra spurt långt ut till banan från nummer 12, First Lady Michelle. Men det är 5 Alpha Peak som inleder kvällen. Someday, when I'm awfully low, when the world is cold, I will feel a glow just thinking of you. In the way you look tonight, yes, you're lovely with your smile so warm and your cheeks so soft, there is nothing for me but to love you and the way you look tonight. With each word your tenderness grows, tearing my fear apart. And that life... Resultat loppet. Välkommen till Ahlsells Åby Invitation 13 augusti. Här segrade nummer 5 Alpha Peak Flemming Jensen. Tvåa blev nummer 12 First Lady Michelle Sören Boel. Trea nummer 4 SK Sagitta Jan Dahlgård. Ordningsföljd 5, 12, 4. Segrande Alpha Peak är uppfödd av Stutteri och Kennel Peak IS Danmark. Ägd av Stald Söndergård Danmark. Tränad och körd av Flemming Jensen.
Och hälsa kretsen kring kvällens första vinnare, Alpha Peak. Välkomna till prisutdelningen i vinnarcirkeln. Varsågoda. Gratulerar. Ja, tack. Lennart är, han har varit på HB 80 år. Hur länge har du varit på HB? Ja, jag började faktiskt i... första gången jag var på HB, det var faktiskt där Legolas, han vann HB stora. Så det var ett bra första besök, va? Ja, det må man verkligen säga det var. Men ellers med egen hästar, där började vi väl i 94 eller 95. Det var första gången där var det något som hette Danskakvällen, hvor vi fick starta några hästar där. Så det var där det började. Och sen är du en flitig besökare? Så har vi väl kommit mer eller mindre varje år och mer faktiskt. Vad visste du om den här? Vad hade du för känsla inför det här loppet? Nej, men min häst har ju haft lite dålig spår och han har gått, kan man säga, bättre än han har fått utdelning för. Och nu har han ett framspår, så det är ju klart att vi var lite optimist, men det är ju trots allt en klasse hvor man inte riktigt vet hvor bra de andra hästar är. Hur var starten? Ja, det var väl okej. Okay. Han är ju inte sån lige någon pangstarter för början, men ändå så tycker jag att der var ingen tvekan om jag skulle ha ledningen, det tycker jag inte det var. För man ser det inte så där jätteofta i ledningen, speciellt inte i låga klasser. Nej, men jag tycker bara han var moden liksom att lägga en speed för bojen och så tycker jag väl med sån ett spår så skulle man göra det. Ditt bästa OB-minne Flemming, vilket är det? Ja, det var väl där jag vann SM med Jumbelås, det tror jag det var. Det är det största lopp i alla fall jag har vunnit på OB. Vad minns du av den dagen? Nej, det var klart. Jeg havde et dårligt spor, og vi lagde op taktikken, at der skulle blive lidt køring i loppet, og taktikken stemte jo, at der blev køring, og kunne gå de sidste 600 meter og få lidt ryg, hjælp også, så det var alt stemte den dag. Nu tittar solen frem også. Ja, det bliver kanon. Grattis, Retta. Ja, tak. Flemming Jensen, han inleder kvällen. Välkommen till OB Ahlsell Invitation. På HB Stora Prisdagen, han vinner med Alpha Peak, och prisutdelare var alltså Lennart Gunnarsson. Om man har gjort ett spel som inte har gått så bra så kan man ta med sin bong, sin totolapp, sitt kvitto. Och så lägger man den i den här lilla fina trälådan som det är en torsk på. Torsktunnan. I torsktunnan kan man få väldigt fina priser. Så har man ett misslyckat spel i bagaget, det händer ju faktiskt även om man är duktig själv. Så lägger man den i torsktunnan så kommer vi dra vinnare under kvällen. 3 stycken. Och för er som har läst programmet noggrant så har vi även Mölndalsprofilernas lopp denna kväll. Just nu med 100 meter kvar i bakvarv så sitter Hans Klacken Landell och värmer upp med Denkos Nemo Kilab. Det är de hästarna som har gulgrön vojlock och det loppet kommer gå strax efter klockan 19.00. Och alldeles strax kommer ni höra musik från vinnarcirkeln då Mölndals kulturarbetare kommer bjuda på skön sång. Spelsiffror från loppet. Här segrade nummer 5 Alpha.